Denna konflikt går att koppla till en rad grova brott under det senaste året. Det handlar om mord, mordförsök, människorov, sprängningar, brott mot LBE samt grova vapen- och narkotikabrott. En känd rappare kopplas till ena sidan av gängkonflikten då han nämner och refererar till flera kända gängmedlemmar och även antyder och visar detta i sina musikvideos. Under hela 2023 och nu under 2024 har en konflikt mellan två kriminella grupperingar pågått i Norrköping. Det är enligt polisens underrättelsetjänst två rivaliserande grupperingar som slåss om narkotikamarknaden i staden. Det handlar om en gruppering som polisen kallar för Carlo-nätverket från södra Norrköping och områdena Navestad och Hageby, och ett mer löst sammansatt gäng som kallas för Marielund-falangen från centrala Norrköping. Flera medlemmar ur Carlo-grupperingen har under de senaste åren besökt Turkiet och var även inblandade i den väldigt omskrivna skjutningen som ägde rum i Istanbul, där bland annat Elvir och Sala från Norrköping var på plats. Både Elvir och Sala var på plats när 30-åriga Haris Iceman Österdal besköts i Istanbul i Turkiet 7 september 2023 av män kopplade till Ismail jordgubben Abdos sida i det då nystartade interna Foxtrot-kriget. Haris, Elvir, Sala och flera unga män från Norrköping greps efter skottlossningen i Istanbul. De släpptes efter ett tag och åtminstone Haris och Elvir tog sig till Bosnien för att ligga lågt. Den 30 oktober blir både Haris och Elvir beskjutna utanför en matbutik i Sarajevo. Haris träffas av flera skott och avlider, medan Elvir träffades i magen lindrigt och överlever mordförsöket. De unga torpederna som sitter häktade i Bosnien kopplas till Ismail jordgubben Abdo via Malmö och Zero-nätverket från Jobro i södra Stockholm. Tillbaka till konflikten om Norrköping. Mycket i polisens utredning tyder på att flertalet av alla de sprängningar och försök till sprängningar som ägt rum inom Norrköpings kommun under 2023 har varit riktade mot personer som direkt eller indirekt har kopplingar till grupperingen Marielund. Några bomber har inte detonerat, vilket medfört att sökandet och säkrandet av spår har underlättats. På flera olika bomber har DNA säkrats från personer. Samtliga DNA-träffar har gått att härleda till personer som kan kopplas till Carlo-nätverket. När det gäller sprängningarna så har polisen sammanfattat att någon som kallas Finska räven börjat umgås med personer från Hageby och Navestad, alltså Carlo-nätverket, och att det kring november 2022 hänt något som har gjort att de har vänt sig mot den finska räven. Enligt vissa uppgifter dök upp ett par personer på hans företag och krävde 1,5 miljoner, annars skulle det hända något. Enligt deras egna uppgifter ungefär runt samma tid har även andra släktingar till den finska räven blivit uppringda och krävda på 3 miljoner kronor. En kort tid efter händelsen med en handgranat i Norrköping uttalades enligt släktingar till finska räven hot om att deras hus skulle sprängas om den finska räven inte försvann från Norrköping. Under 2023 efter ett antal sprängningar och skjutningar riktade mot bostäders dörrar, fönster och fasader så kommer ytterligare en upptrappning mot slutet av året. Då har Norrköping vid den tidpunkten redan drabbats av nästan dubbelt så många skjutningar 2023 som under hela 2022. 27 november 2023. Vid klockan 8:06 på måndagskvällen får polisen larm om skottlossning i Lagerlunda i Norrköping. En eller flera gärningsmän har tagit sig in på en kolgrillsrestaurang på Stockholmsvägen där flera nätverkskriminella från Carlo-grupperingen suttit och ätit mat när skytten eller skyttarna dyker upp. Flera skott avlossas och en 22-årig man träffas av skotten. Offret är en 22-årig man tillhörande Carlo-nätverket och han avlider av sina skador.
Här ses dödsoffret posera beväpnad på ett flertal bilder med en annan dömd gängkriminell från Carlo-nätverket. 5 personer anhålls senare som misstänkta för inblandning i mordet. En av dessa tar sedan livet av sig på arresten. De övriga misstänkta släpps senare. Polisen misstänker att Marielund-falangen ligger bakom detta. I samband med beslag och analys av flera mobiltelefoner som extraheras har det framkommit att det inom grupperingarna cirkulerar listor varav en benämns dödslistan och en annan ovännerslistan. Efter dödsskjutningen 27 november 2023 hittades ovännerslistan på en telefon tillhörande dödsoffret, 22-åringen från Carlo-grupperingen. 20 december 2023 vid klockan 16:30 på onsdags eftermiddagen kommer det larm om skottlossning i Marielund i Norrköping. På Värmlandsgatan utanför och nära en förskola och Coop-butik så avlossas flera skott. Man hittar en 17-årig pojke skjuten med flera skott och han avlider av sina skador. Polisen misstänker att Carlo-nätverket ligger bakom detta och att det handlar om en hämndaktion. En 19-årig kvinna från Gävle sitter häktade misstänkta för inblandning i mordet och mordförsöket som skedde i slutet av november. Den 19-åriga kvinnan som tidigare är ostraffad greps redan i januari, då misstänkt för en skjutning mot ett bostadshus i mitten av november i Norrköping. Hon var anhållen i sin frånvaro och greps den 5 januari misstänkt för mordförsök och grovt vapenbrott. Under utredningens gång började polisen misstänka att hon även var inblandad i mordet på den 17-åriga pojken och sedan häktades hon även misstänkt för det. 14 april 2024. På söndagskvällen vid klockan 20.00 kommer det larm om skottlossning vid Atrium i området Navesta i Norrköping. På Lekargatan hittas en 16-årig pojke utomhus skjuten med flera skott. 16-åringen avlider av sina skador på platsen. Polisen misstänker att Marielund-falangen ligger bakom detta. En 25-årig man skriven i Göteborg häktas i maj misstänkt för mordet och en 24-årig man som bor i Norrköping häktas för medhjälp till mord och båda två misstänks även för grovt vapenbrott. Sprängningarna och skottlossningarna fortsätter att avlösa varandra i Norrköping så det återstår att se var det hela slutar. Skriv i kommentarerna om ni vill att vi djupdyker i den här konflikten. Norrköping har sedan minst 5-6 år tillbaka varit ordentligt drabbat av gängvåld. Det var tidigare åren 2017 till 2018 som No Surrender MC började etableringen i Sverige. Flera av de som tog hit gänget till Sverige och som sedan blev ledare var tidigare medlemmar i det nedlagda kriminella gänget Black Cobra i Linköping. No Surrender MC försöker sedan etablera sig i Norrköping. Redan under 2019 började No Surrender drabbas av rejält motstånd och våldsamma attacker. Det handlar bland annat om bomben på Ådalagatan i Linköping samt sprängningen av strippklubben i Örebro. 2020 fortsatte det med flera attacker som kopplas till konflikten. Bland annat en sprängning i ett bostadshus i Hageby och mordet på Ingelstaområdet. Medlemmar ur ett kriminellt nätverk från Norrköping låg bakom flera av attackerna mot No Surrender. De blev även backade av Bandidos MC då Bandidos hade haft en konflikt med No Surrender-medlemmar när de tillhörde Black Cobra. En annan tidigare Black Cobra-medlem, nu medlem i nätverket i Norrköping, var dessutom drivande i morden på sina tidigare vänner och kumpaner. Troligen fanns det även en personlig konflikt som bakgrund till nätverkets attacker mot No Surrender. 6 personer ur det kriminella nätverket från Norrköping dömdes för Ingelsta-mordet, flera av dem till livstidsfängelse. Vill ni att vi verkligen djupdyker och berättar mer om Norrköping och områdena runt omkring? Gilla den här videon och skriv i kommentarerna.